Svänger in mot upploppet här, så är det Skogans Lotten som provar ut via tredje med den nummer 7 ut. Får Sarapida som leder åtta Borja Frame. Jobbar vidare i andra spår. Skogans Lotten kommer i tredje. Tre hästar i bredd här inne på upploppet. Invändigt är det nummer 7, utvändigt nummer 8. Här kommer 10 Skogans Lotten. 7 Får Sarapida, 8 Borja Frame. Upp på utsidan nummer 7 Får Sarapida dock invändigt. Här segrar program nummer 7 Forza Rapida och Håkan B. Johansson. På segertiden är 16,9. På andra plats nummer 8 Borga Frame, Magnus Pettersson. Och trea nummer 10 Skogans Lotten, Dan-Åke Olsson. Ordningens följande mål blir då 7, 8, 10. Forza Rapida är uppfödd av JHB Holding från Nederländerna. Det är Hans Kribas från Visslanda som äger och tränar Forza Rapida och i sulken ikväll. Håkan B. Johansson. Hälsa Håkan hjärtligt välkommen in till vinnarcirkeln tillsammans med nummer 7 Forza Rapida. Favoriten nummer 7 Forza Rapida löser segern i den sjunde loppet. Och här kommer Håkan som körde. Grattis! Stort tack! Och då fick du vinna med en Krebas häst denna veckan istället. Jag hörde du var sur förra veckan. Ja, det var lite surt. Den gick så bra förra veckan, så det var kul att sätta rätt denna dag. Vad fick du veta om Forza Rapida? Nej, jag har ju sett han innan och vet att det är en bra häst, men idag blev det onödigt tufft tyckte jag. Den där åttan som satt utvändigt var fantastiskt bra alltså. Ja, det var inte du som höll tempot. Nej, jag fick bara försöka hejda det så mycket det gick, men han bet i och höll undan. Det var bra utav honom. Ja, vad kände du över upploppet? Nej, det kändes väl som att han gick på häst liksom, när de kom närmare honom så svarade han. Och han gick mest undan på ljud och hojtade lite på honom och han gjorde det jättebra. Så lite trögt ut borta på långsidan? Det var lite trögt. Men det redan till sig. Ja, det gjorde det verkligen. Han svarade på tussa och sånt, så det var bara bra. Och det var vältränat? Ja, det brukade vara från det stallet, så det är skönt. Det är kul att köra dem. Grattis. Stort tack. Hans? Grattis. Tack så mycket. Tog du på tre raka seger, men jag sagt till dig innan sommaren? Nej, det trodde jag nej. Som sagt, i våras trodde jag inte att jag skulle ta tre raka seger på det viset. Så, men som jag sagt, jag har alltid trott på han och han visar vad han kan. Ja. Ja, vad tyckte du ikväll? Jättebra. Han fick ju bra press av en utvändigt häst som var jättebra. Och ja, han gick en bra titel för första gången lång distans och han skötte det jättebra. Han kämpar hela vägen in i mål. Han häst utvändigt. Han vill bara vinna. Var du sneglat på framöver? Nej, visst. Det är klart. Det är roligt att vara med på V75 och sånt. Men jag tycker att han ska tjäna lite mer pengar, att han ska komma in i klass 2. Så, men jag tror han har potential att det är en V75 häst framöver. Men vi tar det lopp efter lopp och sen får vi se. Men det är klart att han har potential att utveckla något mycket mer. Hur skönt är det att poletten har trillat ner? Du har väntat länge. Ja, väldigt länge och det är jätteskönt. Så det är så kul att man håller på med hästar och man känner att det finns någonting i dem och att de visar sen på banan att de har detta. Och här kommer segerförlängningen i lopp 7 Forza Rapida tillsammans med Håkan B. Johansson. Så har det gått i V5:s tredje avdelning. Galopporby för 4 Loxat och Pekelopp för 6 Indian Front. Vi har till ledningen 5 år Julius följd av nummer 2 Twilight Brodda sedan Forza Rapida. I andra spår längre ner sedan 10 Skogans Lotten. Hänger där ute i spåren, det gör 8 Borja Frame. Ur svängen här då upp till 500 meter så har vi pressar i andra spår för nummer 2 Twilight Brodda som tar över täten och börjar halvvarvet på 1.12. Fram då med nummer 7 Forza Rapida. Vidare också nummer 8 Borja Frame. Det är nummer 7 Forza Rapida som då får över sig Borja Frame som då landar utvändigt. 7 Forza Rapida som jag har tagit över sedan 10 Skogans Lotten i andra spår som tvåa följt av 9 Rochideal. Sedan följer där invändigt 3 Victory Kiss, 1 Betty Rak. Upp till kilometertiden för 1000 meter sida vid sida. 7 Forza Rapida med utvändig 8 Borja Frame. Vi når varvet där på 1.15,5. Fram efter galoppen sedan sist i andra spår. Nummer 6 Indian Front som nu ansluter 1500 meter från mållinjen så leder 7 Forza Rapida med 8 Borja Frame på utsidan.
Bakom ledaren 2 Twilight Brodda, följd av 5 Vår Julius. Sedan följer 10 Skogans Lotten i andra spår som 2. Där bakom 9 Roche Ideal. Men det är Hans Krebas som nu har fått Hans Krebas nummer 7 Forza Rapide med Håkan B. Johansson i sulken som har fått dämpa farten aningen här i alla fall när vi har 1200 meter kvar till mållinjen. Ska ut här på slutvarvet alldeles strax. 7 Forza Rapida med utvändiga Borja Frame. Sedan följer där i andra spår 10 Skogans Lotten invändigt. 2 Twilight Brodda. Sedan tredje par det bildar 5 Vår Julius i par med utvändiga 9 Roche Ideal. 900 meter är kvar för 7 Forza Rapidas del. Jobbar hela tiden utvändigt. Gör 8 Borja Frame. Nummer 7 Forza Rapida, nummer 8 Borja Frame. Trycker till en gång till här ute på långsidan. Vi ska upp här till kilometertiden för 2000 meter 7 Forza Rapida. Under uppvaktning av 8 Borja Frame. Vi börjar 2000 meter på kilometertiden 1.16,7. På gång nerifrån kön också 9 Roche Ideal i rygg på ledaren 2 Twilight Brodda här i slutsvängen så leder allt jämt 7 Forza Rapida 8 Borja Frame där bakom utan fritt just nu nummer 2 Twilight Brodda i par med 10 Skogans Lotten. Svänger in mot upploppet här så är det Skogans Lotten som provar hit via tredje med nummer 7 Forza Rapida som leder 8 Borja Frame. Jobbar vidare i andra spår. Skogans Lotten kommer i tredje. Tre hästar i bredd inne på upploppet. Invändigt är det nummer 7 utvändigt nummer 8. Här kommer 10 Skogans Lotten. 7 Forza Rapida, 8 Borja Frame. Upp på utsidan nummer 7 Forza Rapida dock invändigt.